Oliver Eriksson, lagkapten Frölunda i 18. Förlust idag mot Västerås med 2-5. Hur summerar du matchen? Jag tycker vi är alldeles för klena framför i vår egen zon. Tycker de får vara där och sätta dit puckarna liksom. Och vi är inte riktigt där. Sen tycker jag ändå att vi skapar mycket ändå. Men jag tycker deras mål att vara riktigt jävla bra då faktiskt. Räddar dem mycket då. Sen tycker jag ändå att vi ger en ärlig chans på slutet där. För in två mål där, men ja, det var surt med förlust, men det var bara att komma vidare och så kör vi på tisdag mot Färjestad. Hur kommer det sig att ni inte var riktigt påkopplade då? Ni hade ju en rätt tuff match mot Brynäs igår. Tror du det spelar in någonting i detta? Jag tycker inte det är någon anledning. Jag tycker vi ändå ska vara där och göra jobbet liksom, men kanske. Du gjorde ju mål igår och mål idag. Mm. Är storformen på gång? Ja, jag hoppas det känns bra nu efter Kanada med högt tempo i mig. Och så det känns kul. Kanon. Färjestad på tisdag. Mm. Chans till snabb revansch. Hur går tankarna där? Nej, men det är kul lag. Vi har inte mött dem i år, tror jag inte. Nej, de är inte så klart. Men ja, bra skridskosatt lag. Vill puckkontroll och så. Så vi spelar också, tror jag. Så det blir en väldigt kul match. Mm. Hur kommer ni ladda upp inför det? Nej, som vanligt. Vi har en bra träning imorgon. Och så goda vanor. Äter bra redan. Upplandet redan börjar nu liksom. Så det är nu bara att köra på som vanligt. Kanon.